Okej, så känns den ut? Fantastiskt. Vädret då? Vädret, ja. För mig skiner alltid solen på insidan av huvudet. Men andra har upptäckt att den skiner även här ute. Ni hade tur idag? Ja, vi har en fantastisk tur. Fantastiskt fint tåg ni hade. Ja, underbart att tacka för. Ja. Så att vi kör vidare på det. Det är glädje och karneval. Det är bra. Ses i vimlet. Det gör vi. Hej.